reaktion till sin kommande film Rock Angels, spelad av Billy Joan från Green Day. Cruise och Katie Holm gick nyligen och kollade på musikalen American Idiot, den Armstrong spelar en roll. Här är de klassiker, får alldeles strax dela tidernas bästa rock, och vi laddar också inför rocktrippen, den sista den här veckan. Sista delen får du efter klockan 4. Historien bakom rockklassiker. YouTube. YouTubes medlemmar har medverkat i ett antal sidoprojekt genom åren.